Jag hade en dröm som barn och det var att bli en framgångsrik elitidrottare. Det finns en chans i världen att jag förlorar den här matchen. Hej på er och välkomna tillbaka till Dialogiskt. Mitt namn är Viktor och jag är som vanligt er host. Vi vill säga att vi är väldigt tacksamma för att ni fortsätter alltså sprida det här budskapet, att ni fortsätter att subscriba, dela och framförallt liksom talar om för alla de ni känner om att vi finns. Så fortsätt göra det, förlåt mig. Ni är en del av vår livlina. Sådär ja. Den här gången har vi en gäst som han har legat i luppen ganska länge. Ja, varit på gång ända sedan forndagar. Han är väldigt meriterad och väldigt, säger jag så här, det är inte så här lite halvt, utan den här killen har 5 SM-guld, 3! Hur många titlar har du egentligen? 2 EM-guld, 1 EM-guld, 5 SM-guld. Fantastiskt. Välkommen till Dialogiskt, Hamza. Tack så Hamza. Mycket. Tack. Min broder. Hur mår du, bro? Jo, men tack, det är bra med mig. Som jag sa, du har varit på gång länge. Yes. Alltså jag tänker så här, innan vi kastar oss in i barndom och allt sånt här, det som har varit din ryggsäck som har tagit dig dit där du är som man och som kampsportsutövare. Yes. Skulle du kunna så här spontant, vem är Hamza? Uff, den är svår. Hamza, han är mycket. Han är... Jag vet inte, han är egentligen bara en vanlig kille från förorten som försöker ta sig fram i livet. Mm. Och inte bara ta sig fram själv, försöka ta med sig så många som möjligt heller. Alltså typ så här, försöker visa att det finns andra utvägar än den enkla vägen ut som vissa kan ta, eller som vissa kan ta ganska enkelt helt enkelt. Alltså. Så nej, en kille som gillar att kämpa, gillar att testa sig själv, gillar att visa vad han går för. Mm. Och samtidigt gillar att se folk ta sig fram. Men när du säger vanlig kille så för mig är det ju inte en vanlig kille som har så mycket guld och VM-titlar, jag vet inte riktigt, men ingen brons i alla fall. Yeah. Alltså en kille som har allt det där är ju inte bara en vanlig kille. Men det jag tänker så här är att, för det är extraordinärt, grattis förälten och kul att det går så himla bra. Tack. Jätteglad för din skull, broder. Men det jag vill säga med det är att många vanliga killar ute i orten ser upp till dig. Så att det är ödmjukt av dig att säga en vanlig kille, för att det får dig... Alltså det jag vill säga också är att jag uppfattar dig som en kille som vill ta med dig alla. Exakt. Kopplar du? Exakt. Nej, men det där kommer ifrån, det här ödmjuka, det kommer ifrån att jag aldrig glömmer vartifrån jag kommer. Mm. Och jag vet att jag kommer från ingenting. Mm. Och jag var den där hungriga killen som var beredd att ta allt. Mm. Förstår du? Du kommer från ingenting, du är beredd att ta allting. Mm. Och då menar jag inte typ så här, jag ska inte sitta och snacka om att jag haft en tuff uppväxt och det ena och det andra och så där som vissa andra gör. Det liksom det Sverige, det finns alla möjligheter. Det, för mig, det är möjligheternas land. Liksom men det har varit en tuffare uppväxt, kan jag säga. Det har varit en tuffare. Förstår vad jag menar? Det har varit så här, farsan har jobbat 2 jobb, morsan sjukskriven. Jag har sett honom kriga. Det har varit så här, vissa dagar en gång om dagen mat på bordet. Gillar du inte maten, det knas, du går runt hungrig. Mm. Det har lett till att man gör dåliga saker i uppväxten och sådana saker. Men Hamza, jag vill ändå inte ta ifrån dig. Du sa det här med ödmjukhet och att du har en viss approach till livet. Exakt. Och lång historia kort, men skillnaden på män och kvinnor är att män är ofta väldigt reckless och kvinnor har mer sens, liksom är mer... Du är uppväxt med kvinnor, massa systrar. Ja, är det precis, därifrån du har den här sättet att se på livet? Kopplar du min fråga? Ja, det är klart. Alltså går jag in i... Har jag tjafs med en syster, då har jag 4 emot mig. Liksom. Det är 4 mot en hela tiden, hela uppväxten. Så det har varit sådär. Och det är en grej som liksom, vi funkar olika och... Det har gjort att jag kan förstå allihopa. Liksom. Jag kan förstå, jag kan ha den här känsliga sidan av mig. Jag kan ha den här hårda, tuffa, jag ska kriga, ta mig fram. Det kanske kommer från farsan. Alltså det, eller från när man har varit ute på gården eller på gatan. Och, du vet, varit tvungen att
växer upp lite grann i förtid, du vet. Man hanterar äldre människor, man lätt att hamna i bråk, lätt att hamna i tjafs. Det är dags att stå upp för sig själv helt enkelt. Så man har lite båda egenskaperna. Och det, ja. Marokkansk påbrå, yes. Uppväxt i Rinkeby. Yes. Boom. Berätta om sexårsåldern. Kommer du ihåg? Sexårsåldern. Alltså jag var... Jag har ju hela mitt liv, jag har alltid varit mig själv. Jag har aldrig följt strömmar eller sådana saker. Så redan som barn, jag var annorlunda. Mm. Men man fattade inte det då, förstår du? Och folk kunde se det som annorlunda och sådana saker. Men för mig, alltså det var så här, så länge jag var mig själv. Jag visste att du vet, alltså håller du dig äkta mot dig själv. Typ i slutet av dagen, hur långt du än kommer, du kommer aldrig glömma vem du är. Förstår du vad jag menar? För det är lätt att förlora sig själv. Typ när man växer upp eller när man kanske får framgångar eller pengar eller vad det än är. Så nej, som barn jag var annorlunda. Jag var inte som alla de andra. Jag gjorde lite min egna grej. Det kunde leda till att kanske killar trackade på mig. Mm. Till och med tjejer. Men alltså, jag var mig själv och... Hur menar du annorlunda grejer? Va? Hur menar du? När man var liten försökte reta som mobba så man hamnade i slagsmål. Jag var ändå den som stod upp för mig själv. Jag var ett barn. Liksom. Ja. Man gjorde barngrejer. Och skolan också då när jag var barn, det var ganska tufft för mig. Alltså, det var så här, jag har lite svårigheter. Vissa diagnoser som har stått i vägen. Man har svårt att koncentrera koncentrationsproblem. ADHD eller det bara? Det ena och det andra. Det går hand i hand liksom. Och det har gjort att jag har haft svårt i skolan, men det har inte varit, alltså det har varit typ att alla lärare har sett alla elever, alla barn på samma sätt, lärt ut på samma sätt. Vissa du måste kunna frånskilja, att vissa behöver mer uppmärksamhet, mer hjälp, vissa behöver... Du menar att pedagogiken har varit bristande, det har liksom inte funnits någon som har spetsat till dig och hittat dig? Så jag har haft det ganska svårt i skolan, typ så här, när man var barn, det var så här, gånger tabellen och sådana grejer, och då var det så här, det var någon lärare som sa typ så här att typ det här kommer du ha nytta av resten av ditt liv. Om du inte kan det här så kommer du aldrig komma någonstans i ditt liv. Alltså, det sätter värsta grejer, standarden. Det. Alltså det blir så här, som barn, om man får höra det från äldre, man tänker ju shit, jag kommer inte komma någonstans. Alltså, det är kört för mig, förstår du? Alltså, ett barn ska inte kunna behöva höra sådana här saker. Och det var ganska konstant från vissa lärare. Hur i sådana där situationer, hur kom du bort från det då? Hur var någonstans fick du tvärtom? Fick du pepp till att du alltså kom och i mitt saker? Fall, det gjorde att jag inte kunde lita på äldre. Jag kunde inte gå till någon kurator eller någon lärare. Eller gå till mina föräldrar, det skulle kanske vara värre. De skulle säga, det är sant, du ska kunna gå ett gång. Du vet hur föräldrar är med utbildning och sådär. Så jag isolerade mig själv. Alltså jag isolerade mig själv. Jag mådde inte så bra den tiden. Jag var så här, fan, alltså jag blev lite deppig, alltså jag bara mådde inte bra liksom, men i slutet av dagen man fick växa sig ur det där och stärka sitt självförtroende och sådana saker. Det där kom med åren, så det är därför jag önskar, alltså det är det jag önskar för de barnen nu, att de får den där hjälpen. Om de 100%, och jag håller med dig. Skolgång. Ja. Under den här tiden i skolan, vad kände du med dig själv att du ville bli och sådär? Jag vet ju att du är väldigt duktig på, har varit väldigt duktig på fotboll, är väldigt duktig på fotboll. Ja. När började du med fotbollen? Jag började när jag var fem, sex år. Började spela fotboll. Och jag var jätteduktig. Jag var jätteduktig som ungdom. Mm. Men sen när jag gick över till senior så gick det inte lika bra. Så jag kunde spela i division 2, division 3. Men till slut fick jag göra ett val mellan att åka med landslaget i thaiboxning till VM, EM och det ena och det andra. Till att spela med Kungsängen i division 3. Alltså. Vi ska komma in på thaiboxning för att det kändes som att det liksom... Exakt. Det är en bro mellan dem. Men som barn, det viktiga som barn, det var att jag hade en dröm som barn. Mm. Och det var att bli en framgångsrik elitidrottare. Hur det än var. Vilken sport det än var. För att jag tänkte så här, du känns så atletisk. Men hade det varit golf du hade gjort en... Exakt. Alltså jag har alltid haft det där i mig att jag ska bli, det spelar ingen roll vilken sport det är, jag ska bli känd inom någon sport. Vad hade du för sportförebilder? Sportförebilder? Vad hade du för förebilder som liten? När jag var sport? Barn, jag såg upp till, alltså jag kollade på alla sporter. Jag minns boxningen, man gillade Mike Tyson, man gillade Muhammad Ali, fotbollen, man hade så här Ronaldinho, alla de här fotbollsspelarna som var då på topp. Man bara shit, jag vill vara en sån här en dag.
Ibland man såg på Muhammad Ali, han agerade både i ringen och utanför. Man bara wow, jag vill också vara en sån här förebild någon gång. Eller en sån här stor idrottare. Ibland man kollade på Michael Jordan, man bara shit. Alltså, jag spelade basket i 3 år, fattar du? Alltså, jag har testat alla sporter. Det har varit så här, jag måste hitta min grej. För att, det var min dröm sedan jag var barn. Liksom. Vi säger att du är... Tack så mycket att du delar med dig. Vi säger att du är i 15-årsåldern nu. Vid 3 delar av sitt liv så får man sätta en titel. Vad skulle du ge en titel för just den här perioden av ditt liv? Förstår du vad jag menar med titel? Just den där perioden av mitt liv, det var så här, jag var ganska förvirrad. Jag visste inte vad jag ville. Jag var mycket ute och hängde i centrum och sådana saker. Jag kunde göra små saker, små brott och så här, dåliga saker. Som skulle kunna leda till sämre saker, som skulle kunna leda till vad man har sett, fängelse eller vad det än är. Så under den perioden hade jag brutit armen också. Det var där 15-16. Jag var borta från sporten kanske i jag vet inte hur många år. Några år i alla fall. Så under den perioden jag var en förvirrad människa och jag fick verkligen en väckarklocka till slut och bara vad ville jag när jag var barn. Så jag fick kolla tillbaka på när jag var barn. Och den enda drömmen jag kunde komma ihåg, det var att jag ville bli en framgångsrik idrottare. Och jag kände också att skolan har svikit mig. Och missförstå mig rätt. Skolan, den är bra för vissa. Den är bra för en person som kanske vill ta sin utbildning, jobba med det. Jobba upp sig inom det, kanske öppna eget. Sådana saker. Bli framgångsrik inom det. För mig, det var så här, jag kände bara att skolan har svikit mig. Och det var mycket för att den begränsade mina drömmar. Förstår du vad jag menar? Jag kände att alltså, mina drömmar blev begränsade och den förminskade dem. Den gjorde, jag tänkte, vad kan skolan ge mig? Skolan kan ge mig en utbildning. Vad kan en utbildning leda till? Ett jobb. Vad leder ett jobb till? Det leder till en vanlig månadslön. Sen om det är 20 lax eller 40 lax i månaden, whatever. Det är en vanlig månadslön. Mina drömmar är att kunna bli så stor som möjligt att tjäna på en match eller på en vecka eller på en månad 100-200 miljoner. Förstår du? På en vecka kunna tjäna de här pengarna, de här summorna. Om det så är 10 miljoner eller 5 miljoner eller 1 miljon. I alla fall jag gör det på en vecka. Jag kan göra så att min familj är klar, mina barnbarn är klara. Jag kan hjälpa människor i nöd, jag kan göra andra saker för andra människor. För det är det som har varit min dröm, att kunna göra saker för andra samtidigt som jag själv kan vara klar. Inte ekonomiskt beroende och sen om det är min familj och var en. Min familj ska inte behöva jobba igen. Alltså förstår du? Så förvirring var den tiden du tänker på? Jag var jätteförvirrad ungdom, så till slut fick jag ta tag i mig själv. Det var bara så, annars kunde det kunde reda till att jag tog fel väg. Och vem vet om jag skulle vara kvar nu idag eller om jag skulle vara frihetsberövad eller vad, you name it. Någonting hände 16-årsåldern? Det hände en grej. Och det var en väldigt allvarlig grej som gjorde att det klickade till i huvudet och bara, det här var en väckarklocka. Det här var en väckarklocka från Gud att det är så här ditt liv kommer att se ut om du inte tar tag i dig själv nu på direkt. Var det dödsfall? Va? Var det dödsfall? Nej, det var inget dödsfall, men det var en grej som kunde frihetsberöva mig liksom. Skål för att det gick bra. Ja. Vi släpper det. Hur kom du in i fighting? Ditt första starka minne av att vilja fightas. Kommer du ihåg det? Nej, men jag var ju riktig ADHD-unge när jag var liten. Fick stryk av farsan varje dag. Var fett hyperaktiv. Jag bråkade mycket ute. Nästan hela tiden. Och det var mycket med äldre jag bråkade, så det var mycket så här, min farsa han kände typ så här, jag lägger in honom i kampsport. Så han tog mig till en sån här karateklubb, jag började med karate, gick över till kung fu, körde lite brottning. Så som barn så har jag redan haft det där, jag var kanske 6-7 år, jag körde de här grejerna. Så det var så här, till slut när jag blev 13 så där, så sa han tog mig till en kickboxing, så han bara körde lite grann, du vet så här, det var bara för att få ut ilska och slå på en säck eller mittsar. Fast fotbollen var fortfarande där parallellt. Exakt, jag spelade fotboll samtidigt.
Sen det har bara varit, det har bara sett ut så det hela mitt liv. Det har varit, det var farsan som tog in mig det bara för att liksom, han tänkte att det här kommer göra så att han inte slåss på gatan. Han kommer ta ut sina aggressioner och sådana saker. Plus en ganska, det kanske ganska omoget tänk, men jag brukar säga typ så här, om man vet att man kan slå en person eller om man vet att man kan göra illa någon, man kommer inte göra, varför ska man göra det? Man har inget att vinna på, alltså, det finns inget att bevisa och göra det. Man ser bara dåligt ut om jag gör det. Exempel om jag kan slå någon som jag vet inte kan samma tekniker eller vad det än är, det är fegt för mig att göra det, förstår du vad jag menar? Så jag är så här, det kommer leda till att folk inte gör det, förstår du? Så det är därför kampsport är en grej som också kan rekommenderas. Det är inte bara för hälsa, psyke, bra träning. Det är också att du får bra självförtroende i dig själv. Du vet att du är ett vapen. Du vet att, vad du är kapabel till. Så du kommer liksom avstå från vissa konflikter eller tjafs eller bråk eller vad det är. Så det var lite det tänket farsan hade. Shit. Som har så här, smält in hos mig. Du fick mig bra där. Jag är liksom ja, men på riktigt. Ja. Jag tränade ju någonting jävligt larvigt när jag var yngre. Jag vet inte ens. Tai chi. Bror. Aikido. Aikido. Min pappa var tränare i aikido. Jag var nära, vet du, jag ville säga aikido. Jag var, det är omöjligt aikido. Och Mose Hasselvall och de körde jujutsu bredvid och farsan lurade in mig på aikido. Det är en lång historia, men det slutade med att vi trodde att vi skulle få använda svärd. Vi fick svärd, bror, efter jättelång tid och då var det träsvärd. Kopplar du? Asså, bra. Men du, så att, förebilder då? Alltså mina förebilder, det är mina föräldrar. Jag har sett hur de har krigat, hur de aldrig har gett upp, hur de aldrig har tagit den enkla vägen ut, hur de vågat utsätta sig själva för risker för att kunna mata barn, alltså för att kunna ge mig tak på huvudet, kunna mata mig. Alltså för mig, det är mina största förebilder. Jag har sett farsan jobba två jobb. Jag har sett morsan sjuk hemma, alltså vi är sex barn. Alltså du vet, bara det där för mig, det är förebilder som är i min omkrets, som är så här nära mig, som jag kan se känna på. Alltså det finns inga större förebilder än det för mig. Men samtidigt, jag har haft förebilder, eller folk som jag har sett upp till, som jag har vetat inte har kommit från någonting. Till exempel Muhammad Ali. Han var inte bara en boxare och slogs i ringen. Han jobbade emot rasism, emot fördomar. Han stod upp för flera saker. Han åkte till Irak, friade amerikanska soldater. Det är mycket som han gjorde utanför boxningsringen som inte noteras. Förstår du vad jag menar? Folk tänker bara att han var ju en boxare. Men man vill vara den där, du vill nå en. Jag tänkte jag vill nå en sån hög status eller en sån position i mitt liv där jag inte bara är den här fighten. Där jag kan göra saker utanför också. Där jag kan förändra i samhället. Och du svarar nu på en fråga som jag tänkte ställa långt längre fram. Ja. Det här med filosofi i livet och sådär. Och jag hör ju att du har ju en förmåga att ta dig från olika människor som du träffar på din väg. Det är som att du går runt till ett ställe där det finns olika bättre och sämre saker att välja, så väljer du de bättre. Det handlar om energier. Jag gillar att hålla mig bland den här positiva energin. För jag vet att den positiva energin kommer alltid väga, den kommer alltid återspegla den negativa energin. Förstår är det mig? För att du har tidigare i livet råkat ramla på negativ energi och följt den? Absolut. Kan det vara den lärdomen från 16-årsåldern? Absolut. Det är så man tar sig fram. Du måste misslyckas eller våga misslyckas för att kunna ta dig fram. Alltså, för mig det har varit så här, misslyckas ofta. Jag har inte varit rädd för att misslyckas för att kunna ta mig fram. För jag vet att det är det som krävs för att ta sig fram. Det är så alla andra har gjort det, liksom. För mig det har varit så här, våga misslyckas tidigt, våga misslyckas ofta. För under den där processen, det där du adapt, förstår du? Det där du liksom, du hittar dig själv, du får ett facit på vart du ligger. Vad du är kapabel av och hur du kan förändra för att ta dig fram. Så jag har alltid hållit mig vid den här positiva energin för jag vet att den är mycket starkare än den här negativa energin. Största motgång i livet då? Jag vet inte vad jag ska säga för motgång, men det är så många motgångar. Alltså hela livet är bara upp och ner, du vet hur det är.
man kan inte alltid vara på topp liksom. När du är på topp, det kan bara gå neråt, förstår du? Det är en svår bana. Jag vet inte vad jag ska svara på den frågan. Det var en riktigt bra fråga. Det enda jag kan säga typ, rent spontant är att det är jättemånga motgångar. Väldigt många. Och det är allt ifrån privatlivet till karriärmässigt. Jag kan inte lägga fingret på vilken som har varit värst. Det enda jag kan säga är det att de här motgångarna har format mig till den jag är idag. Liksom. Och då kommer vi tillbaka till det där med att misslyckas för att kunna lyckas. Exakt. Klockrent. Exakt. Sorgförluster då? Det är lite grann ungefär samma tema. Ja. Utan att vi ska fastna för mycket på det där. Men liksom riktigt stora sorg som du känner så här, som kan göra dig riktigt, riktigt ledsen. Nej, men det är faktiskt det är väldigt många som man har haft nära sig liksom, typ som min kusin som var, det var min syssling typ, alltså vi var lika gamla och grejer, han gick bort han för två år sedan. Beklagar, sorry. Det tog väldigt hårt på mig. Många vänner eller många människor som man har växt upp i mitt område specifikt som har gått bort. Det är många som man har minne med och sådana saker. Det har varit tufft de senaste åren liksom, med sorg och bortgångar. Mycket familj som har gått bort. Morfar, farmor, farfar. Det är många som man haft en bra intryck, alltså, som har gett en liksom någonting, och som har gett dig någonting, ja, som har gett mig någonting som har bara lämnat, och det är en del av livet. Det enda man kan göra för människor som har gått bort, det är att be för dem liksom. Man kan inte göra mycket mer än så, och tacka för att man själv är vid. Har du alltid, förlåt, ja, att jag bryter dig? Ja, klar. Jag ber om ursäkt. Har du alltid varit troende? Va? Har du alltid varit troende? Ja, jag har alltid varit troende, alltid trott på Gud. Jag tror att det här är för perfekt för att det ska komma så här från en Big Bang. Alltså det går inte, förstår du, det går inte in i mitt huvud. Sen är jag ganska allmän, jag gillar att läsa saker, jag gillar att kolla dokumentärer, jag läser tidningar, jag vill typ så här religion och såna grejer. Det intresserar mig mycket, för jag är så här, är det så att vi kommer bara från en Big Bang som de här säger? Alltså jag måste ta reda på vissa saker, jag behöver information, jag behöver fakta. Och för mig det är vi för perfekta för att komma från ett tomt inte, förstår du? Alltså det är så här, tänk dig själv om våra öron var här och våra ögon var här. Yeah. Alltså fattar du, munnen var här uppe. Alltså förstår du, bror? Bara du kollar på ditt egna ansikte, du ser själv hur perfekt du är gjord. Alltså, förstår du vad jag menar? Det där lilla bara, alltså, för mig det, jag har alltid trott på Gud. Och jag har alltid liksom, det är en grej som alltid kommer vara med mig hela livet liksom. Bra snack. Rinkeby, Mutai, yes. Berätta. Nej, Rinkeby Muay Thai, det var så här, jag hade varit borta från, jag hade inte gjort någonting på 5 år. Då hade jag hade bara slösat bort mitt liv, hängt i centrum, hängt med grabbar och gjort ingenting, kanske gjort dumma saker som sagt. Och till slut när det klickade till i huvudet och jag tänkte tillbaka på vad jag ville bli när jag var stor. Jag bara, okej, jag ska ta tag i det. Vad gillar jag? Jag gillar fighting liksom. Det är inte bara, man har inte bara slåts överallt. Det är en grej som intresserar mig. Att kunna... jag har aldrig varit en lagspelare heller. Alltså när jag spelade fotboll, jag var värsta divan. Jag fick bollen, jag försökte dribbla hela laget. Förstår du? Jag passade inte. Jag ville göra mål bara. Förstår du vad jag menar? Så jag har aldrig varit den här lagspelaren. Därför det här med fightingen, det har varit så här... Det handlar om mig själv. Alltså, om jag gör en dålig match... Jag har mig själv att skylla. Jag kan inte ha en dålig dag och sen 10 andra grabbar har en bra dag och vi kan vinna. Förstår du? Yeah. Här har du en dålig dag, du förlorar. Yeah. Förstår du? Så det var för sätter mig, en annan standard på sig själv. Det gällde för mig att hela tiden ha den där bra dagen, sträva efter den, göra alltid bra ifrån mig, pusha mig framåt. Och det var det jag fick från fightingen lite grann. Så jag tänkte, okej, Rinkeby Muay Thai, jag går dit och testar. Jag har hört bra om...
om Sasha och Adi och alla de som var på klubben då och tog hand om klubben. Och Zoran också som var min första tränare då som lärde mig mycket och sådär. Så det, jag har alltid vetat att de har haft kampsporten i sig väldigt länge sedan barnsben liksom och att de vet vad de gör liksom. De har varit utomlands, varit i Thailand, de har tävlat över hela världen och sådär. Så det var så här, jag fick en slags tillit redan innan jag började att jag kan lita på att de här grabbarna, de här männen kommer lära mig. Mm. Kommer lära mig och liksom kunna bli bra inom det här. Kunna kanske få mig uppnå min dröm liksom. Och det var så det började. Och sen så gick det ganska fort för mig. Det gick kanske 2-3 månader innan jag gick min första match. Jag vann. Jag minns att folk inte trodde på att det var min första match. Folk trodde att jag hade gått flera matcher. De bara, wow, du vet. Så började det därifrån. Började vinna efter vinna. Till slut så började de kalla mig Golden Boy. Blev guld efter guld efter guld. Så det var så det var. Vi ska prata om dina meriter snart. Men jag tänkte så här, berätta om känslan inför en fight. Jag är jätteintresserad av det. Känslan inför när man går in. Och, alltså, och så här, de här olika stadierna. Uppträningen inför en fight. Berätta om den. Alltså innan fighten, innan din första fight, du blir så här, shit, du går runt och tänker på fighten. I början så tänkte jag, shit, hur kan min motståndare vara? Vem är min motståndare? Han kanske är bra, han kanske är bra på det och hit och dit. Till slut så släppte jag det bara. Då var jag lite så här nervös. Du har fjärilar i magen. Alltså det är en känsla du inte ens kan känna. Det är inte ens, det är olika känslor. Det finns så här, du blir kär, det är en annan känsla. Det finns det här. Fighting-känslan, det är så här, du kan inte beskriva den. Du kan bara uppnå, alltså du kan bara uppleva den. Förstår du vad jag menar? Så det var så här, du känner dig, tänk dig att kunna känna dig på en och samma gång nervös, glad, arg. Du vet, alla känslor man kan känna, du känner dem på en och samma gång. Alltså du fattar själv ingenting. Du säger, det är spännande, du är upphetsad, du förstår, det är helt sjukt. Så man kan inte beskriva den. Men för mig, den här nervositeten och de här grejerna försvann. Jag tänkte typ så här, jag minns att jag tänkte, ej, det är min motståndares första match. Han är säkert nervös och bajsar på sig. Varför ska jag vara nervös? Så det var så här, allt släppte. Trash talk då? Va? Trash talk. Jag gillar inte trash talk. Jag är den där som typ, jag gillar att visa mer i ringen, förstår du? Mm. Jag är redan den där kaxiga fighten som är fett, alltså i ringen jag är fett arrogant. Jag kan få en smäll och bara komma ge mig en till. Alltså jag är skitkaxig, jag lallar med folk. Jag kan, vet, om jag sveper någon och han ramlar, jag kan ta upp han så här, som ett barn. Alltså jag är så här, jag är fett elak fighter. Och jag tänker, ska jag vara en trash talker också innan fighten? Alltså tänk dig om jag torskar då, alltså det är knas. Folk kommer gå in i mig, de kommer döda mig. Liksom. och sen känslan när du går in då? Vad känner man precis innan man går in? Nej, känslan när jag går in. Alltså jag kommer släppt, in i arenan, alltså det är sjukt. Jag kommer in i arenan, jag hör publiken, lamporna de lyser på dig, din låt sätts på. Alltså det är en känsla man absolut inte kan beskriva. Jag tar in all energi, alltså jag suger in all energi från hela arenan, från publiken, från allt i mig. Och jag är så här, alltså jag känner mig som en kung. Jag säger det nu, det är dags för mig att skina. Det är det här jag har väntat på. Det jobbiga är redan över. Det är träningen som är jobbig. Nu är det roliga börjar. Nu alla är här för att se på mig. Alltså det är, du känner dig som en kung bara. Du känner typ du är på väg. Du är en kung och du är på väg till ditt slott. Förstår du vad jag menar? Berätta om den här armbågen i Danmark 2011. Nej, jag mötte en. Jag hade inte vunnit så mycket då. Jag vann SM då. Jag var en gång svensk mästare. Det var allt jag hade vunnit. Så jag mötte en 3 gånger dansk mästare. Han var så här favorit och grejer. Och de flög in mig till Danmark. Jag minns att jag kommer in. Publiken buar ut mig. Dansk publik. Danskar är stenhårda. Ja, de körde över mig där. Och sen så körde jag mot den här killen, typ deras stjärna då. Och nej, jag sa innan matchen. Du vet, innan matchen, jag brukar tänka på vad jag ska göra i matchen. Alltså jag brukar se en film i huvudet hur matchen kommer utspela sig. Mm. Det är så sjukt. Och dagen efter det gör det. Exakt så. Så jag går igenom i mitt huvud
Och jag sa till min coach då, Mohamed. Nej, jag sa till Sasha. Jag sa till Sasha och Mohamed följde med oss. Han var också i ringhörnan då och hjälpte till att coacha. Jag sa på hotellet till Sasha, jag kommer dra en snurrarmbåge imorgon på honom. Jag kommer avsluta med en snurrarmbåge. Och Sasha han brukar bli lite nervös innan matchen. Han bara, fan tänk inte på det. Han bara, du ska gå in och göra din grej. Så hände det. Det var helt sjukt. Jag gick igenom det i huvudet dagen efter. Jag bara okej. Okay. Jag letade efter rätt tidpunkt att göra den. Till slut när jag fick chansen såg en lucka. Bara drog in honom och bara boom. Snurrade till en armbåge i käken. Bröt hans käke. Och han var helt... jag minns att när han knockades. Det var knäpptyst i arenan. Alltså knäpptyst. Det var som om du hade gått hem till honom och tagit deras nycklar. Ja, det var tyst i några sekunder. Och så började alla jubla, alltså heja på mig, förstår du? Det blev såhär knock off the, typ såhär, galans knock, typ såhär. Och wow, jag vände hela publiken. Alltså det slutade med att alla hejade på mig, liksom, jublade. Det var bara en sjuk känsla. Liksom. Sjuk känsla. Sjuk. Och där någonstans blev det här Hamza. Exakt. Det var där folk visste typ såhär, okej, den här killen. Typ en stjärna är född. Den här killen han leker. Alltså, han kommer för att slåss. Liksom. Mm. Och du fortsatte slåss och du slutade leka. Exakt. Mm. Många har ju sagt att de tycker att... Många, en del, har ju sagt att du började för sent och sådär. Exakt. Nej, det var typ så här... jag började satsa när jag var 18. Mm. Förstår du? Och folk var så här, var ska du någonstans? Man? Du är 18 bast, alltså, du kommer inte komma någonstans, du är gammal. Folk de börjar när de är barn och grejer, du vet så här. Och där också, där kommer vi tillbaka till att man ska våga utsätta sig själv för risker. Du ska våga utsätta dig själv för en risk. Du ska våga slänga ut dig där, alltså i ett, typ i vattnet, förstår du? Du ska våga slänga ut dig i en omgivning eller ett område där ute där du vet att du inte klarar av. Du är rädd för det. Du säger shit, jag kommer inte klara av det där. Förstår vad jag menar? Men det är ju så du... Men är det lite så här... Liksom. Ja, och det där är ju bara hatare som håller på att snacka sådär. Ja. Men det jag tänker så här, är du lite så här att det är det som är drivkraften i att... Det är det, ja. Så här, den här känslan att man exakt. Vet inte om man lyckas eller inte lyckas. Exakt. När jag vet, när jag gör någonting som jag vet att jag inte kommer, som jag är rädd för och jag vet att jag inte kommer lyckas klara det i alla fall inte på första då gör jag det. Du gör det. Ja, jag gör för det. Jag tänkte fråga dig så, vad är det som driver dig? Är det priserna och pokaler eller är det själva hungern efter sporten eller är det den här blodtörsten? Alltså on the edge. Nej, alltså det som driver mig än idag det är att jag alltid kommer ihåg varför jag började. Förstår du? Jag anser att det är viktigt. Alltså tappar du motivation och sådana här saker, du måste gå tillbaka i ditt liv. Det där är enda gången jag kollar i backspegeln och går tillbaks. Alltså det, när jag tappar motivation och tänker, jag pallar inte mer. Ska jag inte bara gå och leva ett vanligt liv? Bara gå och jobba, plugga. Alltså, varför utsätter jag mig själv för det här varje dag? Två, tre gånger om dagen. Den här hårda, alltså, min kropp tar smälla, jag krigar. Jag psykiskt, jag mår inte bra. Från träningarna. Varför gör jag så här? Mm. Och då går jag tillbaka till, när jag håller på att tappa motivation, jag går alltid tillbaka till varför jag började. Och då får jag tillbaka motivationen. För jag känner typ så här, jag är inte klar än. Inte klar. Nej. Och du har ju vunnit liksom Folkets pris, Årets förebild, Årets kampsportare, yes. You name it. Och det är bara några att nämna. Yes. Yes. Och alltid nominerat varje år. Exakt. Nej, det där för mig, det betyder mycket att folk går in och röstar på dig. För folk uppskattar dig väldigt mycket. Det är ett kvitto på att det du gör också är bra. För den här kaxiga killen du snackar om i ringen, han finns inte utanför. Nej, han är borta. Han är borta. Nej, det är det som är knas. Folk när de ser mig fightas, de är så här, han är dryg, arrogant, han spelar, han tror han är någonting. Men... sen när de ser mig utanför, när de pratar med mig, de bara wow, den här killen var skön. Han är fett snäll, han är trevlig, han är nice, förstår du vad jag menar? Man kan hänga med honom, man kan prata med honom, man vill lyssna på honom, man vill chilla med honom. Mm. Men vissa som inte känner mig, de får en bild av hur jag är. Så de tror att jag är den där
De tror att jag är golden boy, förstår du? Fast det är en roll du går in i. Förstår du vad jag menar? Det är som att typ så här, om du ser Superman, Stålmannen, du ser han live med sina glasögon, sin lilla väska, han går. Du bara, man, jag kan slå sönder den här shunan. Förstår du? Sen när han byter om till sin dräkt, han kan skjuta laser och han är världens starkaste man. Alltså han är man of steel, han är stål. Förstår du vad jag menar? Mm. Det är lite sådär, alltså, du måste gå in i en roll. För, alltså när jag går in, när jag fightas, jag går in i en roll så hårt. Alltså jag blir den där elaka, alltså jag blir där, jag tar fram ett odjur i mig själv, jag blir där lejonet. Men är inte det också ett skydd för att du ska liksom achieve så att du inte viker dig och liksom verkligen når det du vill göra? Exakt, du skiftar om. Förstår tunnelseende. Ja. Ah, det är en idrottsmentalitet. Så efter en match, jag kan tänka typ så här, var det där verkligen jag? Svär. Är jag så där elak? Alltså, va? Typ så här, jag tycker synd om killen. Alltså när jag, om jag knockar någon i en ring, jag går runt och firar. Men utanför, när jag landat, när jag är tillbaka, när jag går in, när jag kommer tillbaka till riktiga jag, då blir jag så här, shit, vad gjorde jag? Alltså, är det där verkligen jag? Är jag så där elak? Alltså jag fattar ingenting. För det blir så här, du ser svart. Alltså det blir den sån här kontrast emellan. Det är helt sjukt. Och många ser bara det där och de tror att det är så. Mm. Så när jag kan gå ute, det folk inte känner, de blickar ner mig, de kollar så här, typ så här. Ja. Som att de vill bråka med mig, förstår du? Och jag vill säga, ej, vad hände var det? Jag vet inte, det... Salut för dem. Vi broder. Förutom den här... Armbågen, ja. I Danmark. Ja. Vilket minne i buren har du så här, som mest kär? Kopplar du? Nej, det är ringen. Jag blev världsmästare första gången. Nej, jag tänkte jag måste ha... Jag minns att jag skickade en... Jag var i Thailand då. Skulle fightas i Malaysia om VM-bältet. Mm. Proffstiteln, jag bara, shit, jag ska bli världsmästare. Jag måste ha mina föräldrar här. Så jag bokade... Jag satt i min syra och skickade bild på... Vilken grej att du tänkte så. Ja, jag satt i min syra och skickade bild på morsans och farsans pass. Så jag bokade flygbiljetter till Rom, bokade hotell och sådär. Bara så. Alltså, de kanske inte skulle kunna komma, men ändå jag bara, jag ska ha dem här. Mailade dem till min farsa. Jag ringde min farsa, pratade helt vanligt och sådär. Så bara gå in. Jag bara, har du sett din mail eller? Jag skickade någon faktura till dig sådär. Om du kan betala den så fixar jag den. Jag är tillbaka till Sverige typ sådär. Han bara, sådär. Han går in på sin mail. Han ser med flygbiljetterna, det blev en grej sådär. Morsan och farsan kom ner till Malaysia. Och jag fightades framför 60-70 tusen pers. Alltså det var en jättestor fotbollsarena. Sanchai gick huvudmatchen då. Han är jättestor i Asien, han drog värsta publiken. Det var... när jag gick in i ringen, mina föräldrar var längst fram. Alltså jag bara, det finns det chans i världen att jag förlorar den här matchen. När man ska fightas här. Ja. Så har man tillträde liksom till arenan först innan fighten, själva proceduren. Exakt. Hur går den till, broder? Nej, du kommer dit om... Dagen innan eller samma dag eller? Va? Dagen innan eller samma dag? Nej, samma dag. Du kommer dit. De tar dig genom arenan, visar dig vart du ska vara, linda dina händer, hämta något, allt du behöver liksom. Så sitter du där backstage. För mig, det är där jag har roligt där. Folk tror inte ens att jag ska gå match. Jag är så avslappnad, jag är inte nervös. Jag ska göra det jag älskar liksom. Så vänner till mig, när de kommer på mina galor, de brukar inte se de andra matcherna. De brukar vara omklädningsrummet med mig. Mm. För det där, det musik sätts på, man dansar, man driver, man har fett roligt där. Sen när de säger till mig typ så här, och då, alltså folk kan kolla på mig och bara, ska han gå match? Omöjligt. Mm-hmm. Den här killen, han är för avslappnad. Alltså vissa, du ser dem, de spyr, de går på toa. Det är knas för dem. De är så här, de ser rädda ut, svettiga. Så för mig det har varit så här att det har varit roligt. Jag har varit avslappnad, garvat, drivit, alltså så här. Sen är det, när de säger till mig, okej, Hamza, en halvtimme kvar. Boom. Då klickar det till i huvudet. Jag går in i min roll. Då sitter jag på med mina hörlurar. Jag värmer upp. Jag går igenom matchen. Går in och fightas. Kommer tillbaka. Det är chill igen. Så det är så här, fram tills de säger till mig, det är en halvtimme kvar tills det är din tur. Då är jag bara mig själv. Jag är som jag är nu liksom. Okay. Men när jag får höra en halvtimme kvar, bam, det klickar i huvudet. Det klickar. Då går jag in i min roll. Mm. Och den där känslan kan jag inte beskriva.
För du kommer inte ens kunna komma och prata med mig under den tiden. Nej, nej. Alltså jag är så djupt insultad i min roll att jag själv tror på den. Fattar du vad jag menar? Jag har lagt liksom, du vet när man var barn, man var rädd för någonting, typ så ett spöke under sängen eller någonting. Man inbillade sig någonting som gjorde att du kände dig trygg. Ja. Typ någon, du kunde ha en nalle, du bara okej, okay, den här nallen har superkrafter. Fattar du vad jag menar? Alltså, jag är så djupt insultad i mig själv att jag måste skydda mig själv. För jag vet att jag ska gå in i ett krig. Jag vet att jag ska gå in och slåss mot en människa som vill typ slå av mitt huvud. Inte bara knocka mig, han vill döda mig. Mm. Fattar du? Så då bara, det blir svart. Vad gör dig arg? Va? Vad gör dig arg? Uff, nej alltså det är jättesvårt att göra mig arg, men jättelätt att irritera mig. Mm. Typ så här, om man inte kan hålla en konversation, typ så här, om man säger dumheter eller om man säger små saker. Typ om jag ställer en fråga till dig och du frågar mig en fråga, istället för att svara på frågan, jag vill säga bror, det heter frågor och svar. Om du får en fråga, du svarar med ett svar. Du kan ställa din fråga efter. Jag hatar så när jag ställer en fråga och jag får en fråga tillbaka. Jag blir irriterad bara, fattar du? Så det är lätt att så här, irritera mig. När man är besserwisser. Ja, exakt. Jag blir lätt så här, irriterad bara. Annars jag blir inte arg. Alltså, det är skitsvårt att göra mig arg. Och för jag ska slåss, det, alltså, det händer inte utanför att jag slåss. Vad gör dig glad? Va? Vad gör dig glad? Vad som gör mig glad, alla de små sakerna som liksom, hur ska jag förklara? Små saker som ändå betyder mer för dig än något som kanske är dyrt eller stort, eller fattar du vad jag menar? Så dessa små saker, det låter vara gratis också, men det är något du gillar eller något du vill ha. Det där gör mig, alltså, sånt där gör mig glad. Alltså, små saker i livet bara. Ett vanligt tack, en smile, förstår du? Om du smilar till mig, jag kan bli glad. Alltså, det är så här. Under den här perioden i ditt liv, när du var hämtade dina föräldrar till den här fighten och sådär. Ja. Vad skulle du sätta för titel på den perioden? Om förvirring var när du var 15, ja. Vad skulle du sätta för titel på den här? Alltså, hungrig, målmedveten. Det finns många, alltså det är många titlar jag kan sätta på den där delen av mitt liv. Men typ hungrig, målmedveten, målinriktad, alla de här grejerna, you name it, samma kategori. Alltså change man, vad heter det? Starkt självförtroende, stark självkänsla. Jag har aldrig trott på mig som mest än vad jag gjorde den tiden. Liksom. Förutom... Och det anser jag att man måste göra. Alltså du måste tro på dig själv mer än vad... Det kommer finnas folk som inte tror på dig. Förstår du vad jag menar? Antingen du väljer att tro på dem eller du väljer att tro på dig själv. Du måste alltid tro på att du liksom kan, du ska, du vill. Förstår du vad jag menar? De här grejerna, det har varit så här, det har stärkt mitt psyke så hårt. Alltså motivationen har varit sjuk. Alltså. Förutom Mike Tyson och Muhammad Ali. Yes. Favoritfighter? Det är jag själv. Mm. Jag vet inte. Alltså, egentligen slutet av dagen, min största förebild, det är jag om 10 år. Mm. För eller du kör ju MMA nu. Ja. Mm. Berätta lite om den övergången. Nej, jag har ju mål på. Övergången, den har varit ganska smidig. Mm. Gå från thaiboxing till MMA. Är det smidigt? Ja, jättesmidigt. Ja, inte för alla, men för mig det var så här, jag är så pass bra på thaiboxingsdelen att jag kan lägga det åt sidan och fokusera på MMA-biten. Måste man vara bra thaiboxare för att bli en bra MMA-fighter? Jag anser det. Du anser alla det. Fighter börjar stående, bror. Så att om jag börjar med MMA, det är över. Om jag inte är bra thai. Nej, men jag är så här, är hellre fokusera på en grej. Ja. Förstår vad jag menar? Än att du ska göra... Om du börjar bara MMA, vad kommer hända med dig? Du ska träna brasiliansk jiu-jitsu, brottning, MMA, boxning, thai-boxning. Och du ska bli bra på alla de här på kort tid. Alltså, du kommer bli halvdan på allihopa, förstår du? Det Bruce Lee säger själv, han bara, jag är rädd för en person som har tränat samma spark 1000 gånger, eller hur? Han bara, jag är inte rädd för den här personen som kan 1000 sparkar. Bror, om en person kan 1000 sparkar, alltså fattar du, han är halvdan på allihopa. Så hellre...
För mig är det så här, om du gör en grej i ditt liv, om du fokuserar på en grej i 10 år, du blir ett proffs på det till slut. Det spelar ingen roll om det är skola, jobb, vilken kategori den är. Om du gör en sak i 10 år, du blir en expert på det. Men om du gör flera grejer samtidigt, du kommer vara en förvirrad. Alltså du kommer vara så här, du kommer inte vara lika bra på det, fattar du? Så jag anser att man ska börja med en sport, ha en grund och sen gå över till MMA. Och då är det thai-boxingen som gäller. Okay. För matcherna börjar stående. Du ska lära dig boxas, armbåga, knä, sparka. Allt det där du får från thai-boxingen liksom. Thai-boxingen är svårt, bror. Mm? Den är svår. Allt är svårt, bror. När jag började, det var också svårt. Mm. Men det där är en grej som man blir bra på. Man blir, till slut du tänker, okej, men det var inte så svårt som jag trodde för några år sedan. Du måste jobba i den positionen. Annars är det svårt för allihopa, du vet. Mm. Dropping knowledge. Jag tänker så här, man har ju sett i sociala media. Om man är inne där och lurkar ibland så ser man att du skriver någon imponerande text. Imponerande är inte för att vara nedlåtande utan att det är verkligen. Och man märker också att det är du som skriver och att det kommer från dig. Förutom den sociala mediedelen så har du också varit väldigt drivande för, ja, men för killar och tjejer. Speciellt också tjejers framgång i olika saker. Och exakt. Så där. Exakt. Vad har du för tanke kring det? Nej, men jag som person... Ligger det någonting i, förlåt jag bryter det, ligger det någonting i det som du uttryckte från barndomen där att eller när du gick i skolan att det inte fanns lärare som liksom kunde ta tag i det som var din problematik? Är det den grejen du eftersträvar att få ge tillbaka? Kopplar du? Yes. Alltså jag som person är väldigt djuptänkande. Mm. Jag tänker jättemycket. Jag tänker ganska djupt, ganska poetiskt också. Om jag skriver ner någonting det kan låta poetiskt liksom, från mina tankar. Och sen, liksom, det är därför de här texterna kommer. Jag tänker på vad som händer i samhället, vad som man kan förändra, vad som händer i världen. Hur jag kan motivera andra. För jag vill inte bara, jag vill inte ta hissen upp själv till toppen, fattar du? Jag vill skicka ner hissen sen när jag är på toppen. Mm. Förstår du vad jag menar? Det är sån här mentalitet man har liksom. Och det här med mina, alltså jag har ju 4 systrar, uppfostrade av morsan för det mesta. Och jag är väldigt för jämställdhet. Väldigt för det. Att kvinnor och män ska ha samma förutsättningar. Vare sig om det är samhället eller vilken kategori som helst. Jag är väldigt för det. Jag vill inte att typ så här, någon, varken män eller kvinnor ska vara särbehandlade i samhället eller vad det än är. Så för mig, jag försöker motivera båda. Förstår du? Alltså, till och med de flesta som skriver till mig och får... Alltså angående frågor de behöver svar på eller råd och sådana här saker. Det är oftast kvinnor också. Alltså förstår du, det är inte bara män. Mm. Killar, de är så här mycket typ så här, om de frågar mycket om är det för sent att träna? Om jag tränar det? Ska jag inte börja med det här först? Ska jag inte göra så först? Vad ska jag äta? Hur ska jag? Men tjejer, de frågar mer så här hur man kan liksom... göra angående det här, vad tycker du om det här, hur kan man förändra det här, vad är dina åsikter om det? Förstår vad jag menar? Så det är så här, tjejer frågar mer allmänna saker, killar frågar mer specifika grejer. Killar vill hellre ha någonting och tjejer vill mer se. Exakt, förstår vad jag menar? Så nej, det har med att jag vill båda väl liksom. Och det spelar ingen roll om jag, för mig det är så här, när jag var barn, de som nådde ut till mig, det var typ, ta ett exempel med Muhammad Ali. Mm. Det var under en tid när det inte ens fanns sociala medier. Det fanns ingen Instagram, Snapchat och vad det än är, sådana plattform. Och han fick ändå en unge från Rinkeby, från andra sidan världen och tänka, wow, jag vill någon gång bli som Muhammad Ali när jag blir stor. 30 år efter. Det där jag strävar efter också. Sen jag bryr mig inte om det är en tjej eller en kille som kanske i Asien eller i Afrika tänker, wow, jag vill ändå bli som Hamza också. Både, alltså... kanske idrottsmässigt eller karriärmässigt eller i samhället och vad det än är liksom. Mm. Hamza. Hamza? Ja. Vad säger vi om honom? Älskar den killen alltså. Nej alltså det är en jätteödmjuk kille. Man ser verkligen att man ser verkligen vissa som har kämpat, som förtjänar verkligen sin framgång, som kommer från absolut ingenting och är beredd att ta allt. Jag tror att han kommer ta bälte. 100%. 100%. Alltså.
Killen han kom, alltså killen kom till våran klubb för kanske 3 år sedan. Han kunde inte svenska. Nu har jag pratat flytta. Han kunde inte svenska. Det enda han kunde säga var salam alaikum. Mm. Vi fick kommunicera med salam alaikum. Men den här killen, man såg nästan direkt att han är väldigt speciell. Alltså. Mm. Han har arbetsmoral. Han kämpar. Han vill ta sig fram. Och han gör det med ett gott syfte. Att han vill att det är för hans familj och folk han kan hjälpa. Han försöker hjälpa folk så mycket han kan och sådana saker. Det är en kille som jag verkligen vill se ta bältet och nå ännu mer framgångar än vad han har nått. Liksom. Du vet, en kille... Det där är fett viktigt. Alltså. För vissa människor, när de ser att du tar dig fram, att det går bra för dig, är också, det spelar ingen roll i vad, i livet. Att det går bra för dig, du blir framgångsrik och det. De blir svartsjuka, de blir hatsamma, alltså de kan hata på dig, de kan snacka skit om dig, försöka dra ner dig. Och för mig, det är viktigt att poängtera att om du inte kan glädja dig över någon annans framgång, du kommer aldrig bli framgångsrik. Du kommer aldrig kunna ens vara redo för att kunna bli framgångsrik. Mm. Förstår du vad jag menar? Så det är en viktig del att kunna glädja sig åt andras framgångar och hellre låta det motivera dig till att de också har krigat. De kommer från ingenting och om de kan, jag kan också. Hellre du tänker omoget, om han kan, jag kan också. Än att du kritiserar och försöker dra ner och vill någon det värsta liksom. Eller hur, Viktor? Eller hur? Ja. Eller hur? Ja, bro. Titel just nu på ditt liv? Jag vet inte, nya mål, ny motivation, ny människa, ny starkare fighter. Mer mogen, mer erfaren. Jag vet inte. Jag vet inte vad jag ska sätta för titel. Jag har ingen specifik titel på det. Mm. Skulle man kunna säga att du är stabil? Ja, stabilitet. Mm. I mitt liv. Stabilitet kan jag säga. Mm. Det känns ju. Ja. Från att komma från förvirring. En förvirrad unge som inte har någonting. Som har någonstans hittat något för att bli målmedveten, ja. Till en stabil, ja. Man. Alltså mitt liv och jag i psyke och fysiskt känner mig jättestabil. Mm. Du vet, det har varit en fin stund då vi har suttit här. Men en sak har ju stört mig jävligt mycket. Har du stört dig på mig? Ja, men en sak störde mig när du sa en helt vanlig kille. Ja. Du är ingen vanlig kille. Du är en ganska extraordinär ung man. Jag är väldigt tacksam över att få sitta här med dig faktiskt. Detsamma, tack. Du gav mig en hel del insikter. Jag som lite äldre än dig, inte mycket då, men lite grann. Liksom bara fick till mig och blev så här, shit, det är sant. Det är så där jag tänkte förut. Som har tappat på vägen. Men just det här med att är man en mer överlägsen fighter eller vad som helst, så är det fegt att liksom utöva sin själv. Alltså, det var en fin sak du sa. Du sa några andra saker som också var helt... Det sa jag bara av ödmjukhet. 100%. Jag glömmer aldrig vart jag kommer ifrån. Spelar ingen roll hur mycket framgångar, hur mycket pengar, hur mycket det ena och det andra jag kommer få. Mm. Jag kommer alltid, alltid ha fötterna på jorden. Jag kommer alltid liksom, vilja folk väl. Var mig själv i första hand. Den dagen som jag sa, du glömmer dig själv och du låter pengar eller annat förändra dig. Det är då du har förlorat dig själv under hela processen. Du har förlorat din själ, du har sålt din själ till djävulen, för pengar eller vad det är. Så för mig, det kommer alltid vara, jag kommer alltid vara mig själv, alltid ha min karaktär. Och det är karaktären som är viktig, förstår du? Det är den som återspeglar dålig karaktär sen. Och Hamza, om man inte kan glädjas åt andras framgångar, är man inte mogen för att bli framgångsrik själv. 100%. Och jag gläds ett citat jag kan skriva under på. Bro. Det tycker jag, och det ska jag skriva åt dig. Tack för att du kom hit. Det var nära. Tack för att jag fick vara med. Min broder. Det var riktigt bra.